Hey. Hey, hey. Oj. Kan du gå och tappa mer? Nej, jag åker in här. Skulle jag... Det här åker ut på mig. Och ni som ettöringar var förut, enkronorna. Ja, det är inte mycket värt. Jag har... Nej, men då, man tänker på hur de ser ut och hur mycket de väger. Ja, det är sant. Så är det som tioöringarna var för länge sedan. Är det där man går ut faktiskt? Kommer du inte ihåg det? Vi hade tioöringar. Hur länge sedan är det? Ja, visa. Wow. Jag vill inte. Wow.